Där har vi första bilen som tar sig en Mats och skola med bränslestopp. Det är Jocke Asplad med stoppatosk förmodligen. Lyfter bort den bilen från banan så den inte är i vägen för de övriga tävlande. Utgången på rakan är en bil, det här är fritt. Och där är bara Örjan som inte höll nerverna i styr, så Günther Fornelling kunde knipa ytterligare en plats upp på 7:e plats. Så se, det är 10 sekunder kvar att köra nu. Det är i stort sett ett varv för de som passerar över linjen. Det gäller verkligen inte att göra något misstag det här sista. Vi har Sonny Persson som går upp på ledningen precis över linjen. Det gjorde också Örjan, men nu är det ingen mer som kommer komma över. Nu är det målflagg. Nu är det bara att åka in. Här kommer Peter Hägg. Han kommer in på 7:e plats. 6:e plats. Mikael Fredriksson säkrade andra positionen. Günther Fornelling hamnar på 7:e plats. Vi har Jonas Johansson på en 3:e plats. Peter Edlund på en 5:e. Sonny Persson på en 1:a. Rolf Sundin på en 9:e plats. Jag tyckte det var bra kört och vi avslutar med att ge förarna en stor applåd och så tar vi in alla bilar till besiktningen. En stor applåd för detta genomförande.